då får vi hälsa varandra välkomna till högmässan idag på tredje söndagen efter trefaldighet. Och temat för den här söndagen är förlorad och återfunnen. Och välkommen också till er som både är här naturligtvis och som följer den här gudstjänsten via radio eller tv-sändning. Idag följer vi tredje årgångens textläsningar. Och de finns i era psalmböcker på sidorna 1471 och 72. Kollekten idag är en rikskollekt som tillfaller ACT, Svenska kyrkan. Och den kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär också att vi har nattvard. Och på grund av coronaläget så kommer vi att dela ut nattvarden under en gestalt. Vi delar alltså ut brödet. Och våra oblater är glutenfria. Idag kommer predikan att hållas av Camilla Mattsson. Hon studerar teologi och hon har varit praktiserande här i domkyrkoförsamlingen under en tid i sommar. Vi ber. Gud, du som tar emot oss med öppna armar, gör oss öppna för varandra. I Jesu namn. Amen.
I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Nej, nu räcker det. Nu har det väl gått för långt. Nu är det för mycket. Har ni känt så någon gång? Ibland kan det vara så med livet. Ibland kan det vara så med människor runt omkring oss också. Att vi tycker att de går till överdrift. Det blir för mycket. En del lever som om det inte fanns några gränser alls. Och en del begränsar sitt liv väldigt, väldigt mycket. Unnar sig inte någonting. Nej, ibland är det som att det räcker. Att det går till överdrift. Vi människor, vi behöver gränser ganska ofta. Ibland kan en gräns göra att vi vågar lite mer. Ibland gör den att vi förstår att det är sunt då och tar det lite lugnt med vissa saker. Men när Jesus pratar om Gud, då är det inte alltid de där gränserna finns. Också då är det som att, nej men nu har det väl gått för långt. Menar du verkligen? Menar du verkligen att den som har gjort det allra värsta kan bli förlåten? Menar du verkligen att jag kan få be om precis vad jag vill? Idag berättar Gud för oss att det finns det som är gränslöst och som är någonting bra. Gud är gränslös i förlåtelsen. Gud är gränslös i kärleken. Det är aldrig kört. Därför får vi frimodigt komma till Gud och kasta våra bekymmer på honom. Be om förlåtelse när vi behöver det och allt annat som vi längtar efter. Så låt oss nu tillsammans frimodigt be om förlåtelse. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss.
Vi ber, kärlekens Gud, som aldrig upphör att söka oss, drag oss upp ur nöd och förtvivlan. Möt oss med din öppna famn och bevara oss i trygghet hos dig. I Jesu namn. Amen. I dagens gammaltestamentliga text läser vi från det allra sista kapitlet av Jesaja bok. Och det sista Gud har att ge folket genom profeten Jesaja är ord som ger tröst och ingjuter hopp. Vi läser från Jesaja 66, verserna 12-14. Så säger Herren, jag leder lycka till Jerusalem som en flod, folkens skatter som en forsande ström. Hennes barn ska bli burna i famnen och bli gungade på knät. Som en mor tröstar sitt barn, så ska jag trösta er. I Jerusalem ska ni finna tröst. När ni ser det ska era hjärtan glädjas, era kroppar få nytt liv, som det friska gräset. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. I slutet av första Petrusbrevet får församlingen och dess ledare instruktioner om hur de ska förhålla sig till varandra. De som är ledare ska vara föredömen för församlingen och de yngre ska lyssna till de äldre. Vi läser vidare från första Petrusbrevets femte kapitel. För er alla gäller, klä er i ödmjukhet mot varandra. Ty Gud står emot det högmodiga, men det ödmjuka visar han nåd. Böjer alltså ödmjukt under Guds starka hand, så att han upphöjer er när tiden är inne. Och kasta alla era bekymmer på honom, ty han sörjer för er. Var nyktra och vaksamma. Er fiende djävulen går omkring som ett rytande lejon och söker efter någon att sluka. Håll stånd mot honom, orubbliga i tron. Kom ihåg att ni får utstå detsamma som alla era bröder här i världen. Men om ni nu får lida en kort tid, ska Gud som skänker all nåd och har kallat er till sin eviga härlighet genom Kristus upprätta er, stödja er och ge er fasthet. Hans är makten i evighet. Amen. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
sitt 15:e kapitel delar Lukas med sig av 3 av Jesu mest kända liknelser. Liknelsen om det förlorade fåret, liknelsen om det förlorade myntet och liknelsen om den förlorade sonen. Vi läser idag liknelsen om den förlorade sonen från Lukas evangeliet kapitel 15, verserna 11-32. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Jesus sa, en man hade 2 söner. Den yngste sa till fadern, far, ge mig den del av förmögenheten som ska bli min. Då skiftade fadern sin egendom mellan dem. Några dagar senare hade den yngste sonen sålt allt han ägde och gav sig iväg till ett främmande land. Och där slösade han bort sin förmögenhet på ett liv i utsvävningar. När han hade gjort av med allt blev det svår hungersnöd i landet och han började lida nöd. Han gick och tog tjänst hos en välbärgad man i det landet och denne skickade ut honom på sina ägor för att vakta svin. Han hade gärna velat äta sig mätt på fröskivorna som svinen åt, men ingen lät honom få något. Då kom han till sin besinning och tänkte, hur många daglönare hos min far har inte mat i överflöd och här svälter jag ihjäl. Jag ger mig hem till min far och säger till honom, far, jag har syndat mot himlen och mot dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Låt mig få gå som en av dina daglönare. Och han gav sig av hem till sin far. Redan på långt håll fick fadern syn på honom. Han fylldes av medlidande och sprang emot honom och omfamnade honom och kysste honom. Sonen sa, far, jag har syndat mot himlen och mot dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Men fadern sa till sina tjänare, skynda er att ta fram min finaste dräkt och klä honom i den. Och sätt en ring på hans hand och skor på hans fötter och hämta gödkalven och slakta den. Så ska vi äta och hålla fest. Min son var död och lever igen. Han var förlorad och är återfunnen och festen började. Men den äldste sonen var ute på fälten. När han på vägen hem närmade sig huset hörde han musik och dans. Han kallade på en av tjänarna och frågade vad som stod på. Tjänaren svarade, din bror har kommit hem och din far har låtit slakta gödkalven. Därför att han har fått tillbaka honom välbehållen. Då blev han arg och ville inte gå in. Fadern kom ut och försökte tala honom till rätta. Men han svarade, här har jag tjänat dig i alla dessa år och aldrig överträtt något av dina bud. Och mig har du aldrig gett ens en killing att festa på med mina vänner. Men när han kommer hem, din son som har levt upp din egendom tillsammans med horor, då slaktar du gödkalven. Fadern sa till honom, mitt barn, du är alltid hos mig och alltid allt mitt är ditt. Men nu måste vi hålla fest och vara glada, för din bror var död och lever igen. Han var förlorad men är återfunnen. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.
När jag var kanske 7-8 år gick jag på en egen upptäcktsfärd i skogen. Solens strålar letade sig genom trädkronornas blad och barr. En del av solstrålarna nådde min kind och värmde mot den. Jag hörde olika sorters fåglar kvittra. Och jag såg och jag minns hur det doftade av jord och liljekonvalj. Det var så vackert och jag bara njöt. Jag gick djupare in i skogen. Tänkte inte på vilka stigar jag valde utan traskade på och lät nyfikenheten styra mig. Precis som alla barn, man går dit nyfikenheten bär en. Efter ett tag vaknade jag upp i min bubbla. Jag insåg att jag hade gått ganska långt in i skogen. På stigar och utanför stigar jag inte kände igen. Jag var vilse. Paniken började sprida sig och jag kunde inte tänka klart. Jag minns hur jag snurrade runt. Runt för att se om jag kände igen mig. Det gjorde jag inte. Men efter en stund började tankarna att samla sig och jag kunde börja leta efter stigar som kunde leda mig hem. Efter mycket sökande, många tårar och mycket oro hittade jag en stig som ledde mig hem och jag kunde höra min mamma ropa på mig. Jag sprang in i hennes famn och kramade henne länge. I dagens evangelium fick vi höra Jesus liknelse om den förlorade sonen. En son som gav sig iväg på egna äventyr. Så som jag gjorde som liten, om än ett betydligt mindre. Kände sig borttappad och begav sig hem igen. Men tänk om föräldern i den här berättelsen och precis som min berättelse var Gud istället. Föräldern Gud som stod på trappen och vinkade iväg sina barn. Hur hade Gud agerat när den ena sonen ville ge sig iväg? Troligtvis som de flesta goda föräldrar med oro och förtvivlan men fortfarande med oändlig kärlek i sitt bröst. Precis som vilken sådan förälder som helst hade Gud väntat otåligt på det där telefonsamtalet som kanske kommer snart. Tecknet på att allt är bra. När den förlorade sonen börjar känna att vägen har blivit suddig, svår att följa och han har kommit till en återvändsgata, då finns Gud där. Gud sträcker ut sin hand och visar honom en väg att vandra på. Vägen som leder hem. Väl hemma tar Gud hand om sitt älskade barn, precis som min mamma gjorde med mig. Gud omfamnar och släpper inte taget. Så länge det behövs håller Gud om sitt barn. Sedan väljer Gud att hålla fest. Festen i Guds hus tar aldrig slut, för Gud gläds och ler med oss i allt vi gör. Men i all glädje går Gud ut för att möta ännu ett barn som har gått vilse. Ett barn som möter Gud med vrede. Ett barn som känner sig orättvist behandlat och som inte kan känna att Guds oändliga kärlek även är riktad mot honom. Gud sträcker ut sin hand, visar att Gud alltid funnits där och kommer att fortsätta med det. Det är upp till den förlorade sonen, den som stannade hemma hela tiden men ändå var borta, att säga ja eller nej till Guds kärlek. Gud bjuder in även den här sonen till sitt hus igen. När det är som allra tyngst och vi känner oss som mest vilsna, när vi är arga på Gud och inte vet hur vi ska ta oss vidare, då bär Gud oss. Gud lyfter upp oss och bär oss så länge det behövs. Tills vi kan stå på våra egna ben igen,
Gud håller ut och väntar ut våran vrede. I Guds hus bor vi alla. Ibland öppnar vi ytterdörren och traskar iväg på egna äventyr, precis som det ska vara. Så gör alla barn. Upptäcker världen ibland. När vi sedan återvänder hem står Gud på trappen utanför huset och tar emot oss. Gud frågar vad vi har lärt oss på den här upptäcktsfärden. Trots att vi kanske känner oss ensamma och lite vilsna på våra äventyr så finns Gud alltid vid våran sida. Vägleder och beskyddar oss. När vi sedan känner oss helt utmattade väntar Gud på att ta emot oss. Tar emot oss, omfamnar oss och hälsar oss välkomna hem. Både jag och sönerna i berättelsen var vilsna. Eller som den ena kallades i berättelsen, förlorad. Precis som vi alla är lite vilsna ibland, då ropar Gud på oss. Låter oss finna säkrare stigar att vandra på. Stigar som leder hem till Guds hus. Sedan släpper inte Gud taget om oss igen förrän vi är redo för nya äventyr. Vi var förlorade men blev återfunna. Eller var vi någonsin förlorade? Det tror inte jag. Ibland är det bara svårt att känna Guds närvaro och vägledning. Men Gud lämnar och överger oss aldrig. Det måste vi känna. Låt oss stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror och på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, de dödas uppståndelse och ett evigt liv. Nu står det i gudstjänstordningen att vi samlar in kollekt, men som ni hörde så blir ju det vid utgången för den som vill lämna kontanter. Annars går det bra att swisha till ACT Svenska kyrkan för internationellt arbete. Vi sjunger psalm 774. Thank you.
Vi ber tillsammans kyrkans förbön. Gud, vår mor och vår far, du som aldrig tröttnar på att söka efter dina älskade barn. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Livets Gud, hela skapelsen lovsjunger dig. Du som ger liljorna på marken deras kläder och som känner varje människas väg. Innan vi ropar så hör du oss. Och innan vi gått förlorade så återfinner du oss. Vi ber för alla som lever sina liv som om de vore förlorade. Om befrielse ur destruktiva mönster. Om befrielse ur bitterhetens fängelse. Om nya livsmöjligheter där allt förut varit mörkt. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för Church of England, Diocese of Lincoln, Bishop Christopher Lawson, Bishop David Court, Bishop Nicholas Chamberlain. Church of Sweden, Diocese of Härnösand, Bishop Eva Nordung Byström. Evangelical Lutheran Church in Finland, Diocese of Lappo, Bishop Simo Peura. Låt vår församling vara ett hem för alla vars hem är otrygga. Ge oss nåden att få ge din kärlek ett ansikte när du söker alla som gått vilse i livet. Vi ber för vår församlings arbete för alla som är utstötta och ensamma. Hjälp oss alla i det diakonala arbetet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Hjälp oss var och en att varje dag leva nära dig och att varje dag vara redo att bli funna av dig. I oss själva vill vi finna din avbild. Det goda som finns i oss och som du kallar fram. I vår medmänniska vill vi söka din avbild och kalla fram allt gott som finns inom henne. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. För Noah, Frans, Greta. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer, nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Andreas och Lina, Conny, Holger och Kia, som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. Anna Lisbeth Hög i en ålder av 89 år. Ulla-Britta Marita Persson i en ålder av 77 år. Benny Kurt Erik Andersson i en ålder av 57 år. Jan Fredrik Asplund i en ålder av 85 år. Anna Maria Engström i en ålder av 95 år.
Astrid Maria Eriksson i en ålder av 92 år. Siv Vivian Jonsson i en ålder av 84 år. Elvy Inga Maj Nyman i en ålder av 90 år. Ulla Britta Marita Persson i en ålder av 77 år. Carl Kenneth Göte Sand i en ålder av 89 år. Agneta Birgitta Bergsman i en ålder av 73 år. Åke Harry Helg i en ålder av 100 år. Kerstin Ann-Marie Jansson i en ålder av 69 år. Per Thomas Martinsson i en ålder av 69 år. Gerd Linnea Olsson i en ålder av 83 år. Anna Ingrid Schützer i en ålder av 100 år. Roland Ingemar Hedström i en ålder av 88 år. Bernt Gunnar Jansson i en ålder av 91 år. Inga-Britt Magnusson i en ålder av 93 år. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Lovad vare du som aldrig upphör att söka efter oss där vi går bort från dig. I Jesu namn. Amen.
öppna era hjärtan för Gud. Låt vår tack till Gud strömma fram. Skapare som ger liv åt allt, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom skall aldrig hungra, och den som tror på honom skall aldrig någonsin törsta. Tillsammans med din kyrka i alla tider vill vi prisa ditt namn, tillbe dig och sjunga. Jag lovar där du, Herre, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv, så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i härlighet lovar vi dig. Din är all ära, nu och alltid och i evighet. Amen. Och vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda.
Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Jesu Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Kom, för nu är allt till rätt. Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. O Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Herren, vare tack och lov. Halleluja.
Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.